Hello. Välkommen tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag göra en video där jag rensar i garderoben. För att jag har en del kläder och jag kände att det är dags att rensa. Det är skönt att rensa och ja, jag tänkte att varför inte följa med och kolla när jag gör det. Ja, vi kör igång. Jag tänkte att om vi börjar med här uppe. När vi har lite, nu ser jag inte ni ett skit, men byxor från lager, spara. Skinnbyxor, spara. Jeans från lager, spara. De här, det är såna här cargo byxor. Det här är ett par likadana, fast det här är i den här färgen då. Jag köpte dem på lager 157 som allt annat i princip. För, ja, kan det vara 1,5 år sedan kanske. Och ja, om man inte vill spendera typ så här 600 kronor på ett par byxor, så kan man köpa ett par på lager. För jag tror jag betalar 150 för ett par. Nackdelen är dock att det är herrmodell. Eller nackdel och nackdel. Men på mig så sitter de bra. Då har man ju den här lilla utbukten här. Kan det vara lite tokigt. För där de har sin you know what. Men de sitter bra, de är sköna. Jag vill hellre spendera 150 än 600 på ett par byxor. Ja, för jag är snål på det här sättet. Moving on. De här också rekommenderar jag. Det här är jeanskjol från lager 157. Jättebra, stretchiga som satan. Den sparar vi. Jag har även en i svart. Här har vi dock en kjol, jag vet inte. Den är lite stretchy, men den är lite liten. Så jag tror nog att den kan gå i donera. Om Emily kanske vill ha den, jag vet inte. Här har vi ett par shorts. Jag tror inte jag kan ha dem här längre. Jag tror inte det. Min röv har ju blivit så himla stor. Det är XL i och för sig. Från Sara. Ja, men vi sparar dem. Oh my god, de här hade jag glömt bort. Ja, det är en jäkla tur att vi gör den här videon då. Oh my god, jag älskar de här jeansen. De är lite för stora dock. Men det gör inget. Men de är skitsnäga. Det är jeans och så är det leopard stripes på sidan. Bara. Den här köpte jag från AliExpress. Den är storlek, för mig att den är large. Men den är mer som en medium, så jag tänker att den här kan Emily få. Eller? Det här är en vanlig pennkjol. Det är fint att ha mot hösten och sen så har man lite tjockare strumpbyxor under. Så den sparar vi. Oh, vad är det här? De här är inte ens jag tänkt på att jag har. Oh, vad fina de här va. Okej, de här sparar vi. Och jag tänkte så här, jag måste ha nya jeans, jag måste ha nya byxor. Nej. Vad har vi här då? Vad är det här för något? Det är mina gravidbyxor. Vi sparar dem. Man vet aldrig om det blir en till eller inte. Så, spara. Då var den tom. Då går vi in här då, på den här uppe. Här har vi ju bara pyjamas. Ooh, det här hade jag glömt bort. Det här är den här kollektionen med Rebecca och Mad Lady. Då fick jag tag i den här mörkgröna. Storlek large. Ja, det sparar jag. För att jag glömde bort att jag hade. Det är bara massor med pyjamas här uppe. Och alla passar och alla är bra. Så vi skiter i den. Det är bra. Vi börjar här. Vi börjar innerst. Vi har den här. Och den här, jag kommer inte använda den här. Jag har använt den en gång och det var på min student. Så, och det var 5 år sedan. Så jag kommer inte använda den. Och vet ni vad? Det här är ett tips. Har man inte använt någonting på 1 år. Så är det 80% chans att man aldrig mer kommer använda det. Då kan man tänka så här. Ja men den här. Har jag använt den på 1 år? Nej, det har jag inte. Då är det så här. Nej men kommer jag använda den? Antagligen inte. Så iväg. Den här också, klänningen. Den kan jag heller inte ha. Den är lite liten. Donera. Den här är bra. Den fick jag av min syster så den sparar vi. Vi har även en ful jultröja. Ho ho ho. Den sparar vi. Vi har även en, vad är det här? Ah, det är min Adidas. Den sparar vi. Skön tröja. Den sparar vi för den använder jag. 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 Den. Åh, oh, det här är typ en av mina favoriter. Det är en skitstor sån här baseballtröja. T-shirt. Jag vet inte. I XXL. Skitbra. Den passar bra till byxorna också. Jättebra. Jag måste egentligen göra mig av med den här för att den är lite för kort. Den har varit en trogen vän. Köpt på Nelly för 6 år sedan, kanske. Den är jätteskön och flowy, men donera. Antagligen så blir det att Emily får alla mina kläder som vanligt. För att hon behöver inte ens köpa kläder för att hon får allt av mig. Ja. Så om ni undrar vart Emily köper sina kläder så är det från Mimmis garderob. Åh, den här, herregud. Jag fick den här i julklapp av Danne. Asnice, jag älskar den. Den använder vi, och den här också. Alltså jag är så här, jag älskar ju leopard. Det är typ det bästa som finns. Jag älskar det printet. Det är typ
jag och alla tanter 50 plus som är hänger på Harris liksom en fredag kväll. Den här fick jag också av Danne, jag tror det var på Valentine's i år. Men åh, asnass, jag älskar den. På tal om leopard då, av lite mer leopard. Älskar den här klänningen, skitbra. Så har vi den här cardiganen, jag hade ett samarbete med Chiquelle för flera år sedan, men jag älskar den. Det sparar vi. Strumpbyxor och strumpor och nej. Va? Tal om leopard. Vad är det mer? Leopard. Åh gud, bikinis. Åh, herregud. Vi fixar ju som sagt pool till Vincent nu i somras. Då tänkte jag att men då måste jag ha, eftersom jag har ju gått upp i vikt och allt sånt här. Det blir ju så när man har fått barn. Eller som ofta så blir det så. Och jag tar hellre en chokladen och springer på kvällen liksom. Och ni förstår vad jag menar. Ja. Och då tänkte jag att jag såg att Rusta hade fått in bikinis jättebilliga så här. Och så letade jag och bara, XL. Ja men det borde passa, XL. Ja, köpte jag det där då för det såg ju stort ut. Och så när man tog på sig det, alltså det är som en medium. Alltså den här, det är som en small. Det, så här, det täcker knappt båda mina pattar. Den för liten. Och de här är bra. Åh gud, det här också. Den här är ju från AliExpress också. Den är skitbra. Lite liten, men det funkar. Här har vi lite mer. Okej. Den använder jag hela tiden. Den använder jag också eller på sommaren. Och den med Ariana. Den här är nice. Köpte den på New Yorker. Skitbra. Jag säger att jag vet ju att jag älskar djurprint, men den här tror jag inte att jag kommer använda. Alltså jag har använt den typ en gång, jag vet inte, jag tycker inte om modellen, den är lite för kort. Vi donerar, Emily vill säkert ha den. En Levi's tröja, den sparar vi. Och den här, den här fick jag av Emily. Det är väl trevligt att man någon gång får någonting av sin syster än att man alltid ska ge bort sina kläder, så det är trevligt. En stickad liten crop top, nice. Och den ska jag ha. Och den här kommer jag aldrig någonsin slänga. Den här, det är min favoritskjorta. Får inte tag i någon. Det här är typ, det är bara jag som har just den här. Hon heter Jack Vanek från USA då. Och det här är en riktig US Army skjorta. Så det är några kulhål här och lite och sånt då. Så han som hade, han hette Lisalde, står det här. Jag använder den när han fyllde ett. När Vincent fyllde ett. Kommer jag använda den flera gånger? Antagligen inte. Och jag vet att Emily har varit på mig ibland om den här. Så varsågod Emily, här får du den. Oh my god, den här. Alltså, oh my god. Ända sen, ni vet Johanna Nordström, hon komiker. Hon hade ju, jag vet att det var ett tag hon gick i de här. Och det finns även byxor till, men jag tyckte inte om byxorna. Jag ville bara ha just den här skjortan. Det ser ut som en pyjamas typ. Och ända sen jag såg den där så här, herregud, jag måste ha det. Jag måste ha det. Och sen så har det varit slutsålt och det var jättesvårt att få tag i den. Och sen helt plötsligt, det var förra året, när vi var på Tuna Park så gick vi in på Lindex där. Jag bara, oh my god. Då var det rea på rea. Så den här betalar jag 100 kronor för. Jag älskar den. Den är så snygg. Såna här långa tröjor är jättebra för att när jag smörjer in mig med brun utan sol och ska sova, då har jag såna. Och sen så har jag pyjamasbyxor och då blir det liksom inget i sängen. Skitsnygg klänning, men mina pattar är för stora och min röv. Så jag känner att jag donerar. Alltså jag har ju inte använt de här typ, men jag har glömt bort att jag haft dem. Och jag vet att jag kommer inte använda dem. Ett par hängsle shorts från Cheap Monday. Fick den av Danne i julklapp. Det är en ren. Och Vincent har likadan. Fick samma. Så den sparar vi såklart. Vi har den här också. Den här använder jag jättemycket i sommar. Det är en off shoulder. Också från Nelly. Jag har mest från Nelly verkligen sånt. Här är en från H&M i gul. Den är också jättefin. Åh herregud, den här. Alltså jag betalar 2000 kronor för den här tröjan. Alltså den är jätteskön och så, men det är så onödigt. Problemet dock är att det här är 100% kashmir. När Danne skulle tvätta, det här är ju handtvätt på liksom. Nej, då tvättade han den i 40 grader med tvätt och sköljmedel. Så den var ju så här. Jag tog ut den och jag skrek och var så arg. Han fick ju då dra den väldigt länge för att den skulle bli bra igen. Tips har jag ju. De här sätten, jag slänger upp bilder här. De är hur bra som helst. Jag har den här i svart och sen har jag den här ni ser i, jag vet inte, det ska väl vara beige, men det är mer så här kamelrosa-ish. Jag använder dem hela tiden och jag tror nog att jag ska ha den i vit också, så jag har alla tre. Också från Nelly, jättebra. Inte de shortsen, inte de shortsen heller, inte den toppen och inte den tröjan heller. Kolla här, favobyxor från AliExpress för flera år sedan. Använder dem hela tiden, funkar skitbra. De här är mina dansbyxor från, jag var väl 11, 15 år har de här hållit. Till och med märket håller, det är helt sjukt, det är bara några små krackeleringar här. Helt stört, och de passar än, det är helt,
Inte den här heller, för den är för liten. Den här kommer Emily bli jätteöverlycklig över. Den är för liten, för tight för mig. Den får hon då. Ja. Ja, det var hela min garderob och det blev ganska mycket rensat. Så det är skönt. Så ja, nej. Jag får tacka så mycket för att ni tittade. Och så syns vi igen i min nästa video. Hej då!